Vi har ju, det här är ju lite mer definitiv statistik. Vi har ju fått liksom preliminära siffror tidigare och det visar ju på att det skulle ha att det skulle krympa tillväxten under första kvartalet. Nu blev det lite mer, sen har man då reviderat tillbaka också tiden. Men om man tittar på årstalen så ligger vi på ungefär 3% i BNP-tillväxt för första kvartalet. Det är fortfarande ganska högt. Jag brukar säga att en normal tillväxt för Sverige, det ligger på knappt 2%. Så att det är fortfarande bra tryck i svensk ekonomi. Nu tror jag att det kommer att bromsa lite under resten av det här året. Men jag tycker ändå att det är en ganska bra tillväxt. Bromsa till strax under 2% på hela året alltså? Ja. Är vi bättre på att förutspå BNP och ekonomisk tillväxt än vad vi är när det gäller inflation som vi uppenbarligen inte lyckas med? Ja, men det är utmanande. Det här brukar ju alltid ekonomer säga att det är ovanligt svårt just nu att göra prognoser. Men det brukar ju också meteorologer säga. Men då kan man ju säga att vi kommer ju från de två åren bakom oss här nu med liksom pandemin. Vi har haft liksom en exceptionell utveckling i världsekonomin när vi plötsligt så stannar hela världsekonomin. Man skjuter ut massa stimulanspaket, det är både finanspolitik, det är penningpolitik. Vi har aldrig sett maken till detta. Och nu håller vi på liksom att återstarta. Det är klart att det här blir massa frågetecken. Och sen tyvärr då i början på det här året har vi också ett krig i Europa som också ändrar förutsättningarna. Så att det är en utmaning att vara prognosmakare. Om vi blickar bakåt då, en sak jag ofta funderar på, och jag vill ha ett kort svar på en enorm fråga här. Hur mycket av inflationen vi ser nu, vi säger ju att den är utbudsstörningsrelaterad, är den också beroende av de här stimulanserna du nämnde som vi har levt med så länge, eller tror vi att det mest är utbudschockerna som ligger bakom? Jag skulle vilja säga, lite baserat på den forskning som jag har sett, väldigt preliminär forskning då, det är faktiskt att det är mycket kopplat till finanspolitiken. Och framförallt det som amerikansk finanspolitik levererade här just under pandemins inledning och även då för ungefär ett år sedan. Mycket kontantutbetalningar som har kommit. Man var ju väldigt volymmässigt finanspolitiken, det var stora stimulanspaket. Man kom ut med de här liksom, väldigt snabbt och hushållen började konsumera också. Så att jag skulle vilja säga att ungefär hälften av det inflationstryck som du har just nu är kopplat till för mycket stödpolitik och då för mycket finanspolitik. Och den andra hälften av vad vi ser i inflationstalen, det är nog kopplat till just det här med störningar i produktionskedjor, pandemirelaterade nedstängningar som fortfarande, vi har ju Kina till exempel som nu i och för sig börjar ju lätta lite de senaste dagarna, ser vi att det går åt rätt håll då. Men det, jag ska säga att det är mycket finanspolitiken. Och det här får ju då konsekvenser. Du vill ha ett kort svar. Men det här får ju konsekvenser för hur man ska tänka framåt nu. För att jag ser ju då att det är ju hushåll och företag som drabbas väldigt hårt av den här inflationen och hur man ska hantera detta. Och vi ser då regeringar. Vi såg förra veckan den brittiska regeringen som kommer ut och ger då lättnader. Alltså, vissa företag och vissa hushåll tycker att de ska ha det här stödet då. Men om man går ut på bredden och liksom ska stötta det här, då tycker jag då häller du mer bensin på den här inflationsbrasan. Och då kan vi få ett större problem med inflationen än vad vi har idag. Det här för oss nästan in på Lars Heikensten som är intervjuad i Dagens Nyheter idag. Läsvärd intervju för den som inte har hört den. Ganska lik Ekots lördagsintervju här om veckan kan vi väl säga. Nämner bland annat avtalsrörelsen där fackföreningarna ska ta ansvar för att inte föra inflationen vidare. Ja, men det är ju liksom en utmaning här nu för avtalsrörelsen. Vi ska ju komma i mål här med avtalsrörelsen under första kvartalet nästa år, så att det är ju väldigt tidigt nu när man pratar om var det här kommer att landa någonstans. Men jag hör ju liksom vad den före detta riksbankschefen, ska man då säga, säger då. Han är ju nu ordförande för Finanspolitiska rådet. Men han är ju orolig för att vi sätter igång den här snöbollen. Alltså det här kompensationstänkandet. När man då ser en hög inflation, ja men då vill man direkt ha kompensation för detta då i lönekuvertet. Och jag tycker ju då, jag håller ju med då. Det vill jag också ha. Ja, men absolut. Men jag tycker att i sånt här läge då måste man vara lite långsiktig. Titta på var vi kommer ifrån och titta de sista 15 årens utveckling ungefär. Då skulle jag vilja säga att du har fått mer real köpkraft. Alltså det är ju real köpkraft du vill ha. Du vill inte ha bara
lönerna stiger, utan du vill kunna köpa. Men du har fått så länge, så då borde man kunna hålla tillbaka lite grann. Ja, men ja, precis. Ja, jag hoppas ju att man, det här är ju en exceptionell situation. Vi har liksom vi håller på att ta oss ur den här pandemisituationen. Vi har kriget i Ukraina. Jag hoppas ju på att det här ska liksom normaliseras så småningom. Och det gör ju också att vi kan komma tillbaka också då till en reallöneökning. Men då krävs det ju då att man är lite återhållsam i de här kompensationskraven. Johan Wendel, du skriver inte bara om betting, gaming, hälsovård. Du hade också en väldigt intressant makroekonomisk spaning på det här ämnet när vi först snackade. Jo, nej, men precis. Varför är det bara löntagarna som ska stå för notan? Varför kan inte företagen sluta höja priserna? Om vi kollar på börsbolagen till exempel, det är inte så många som har problem med sina marginaler direkt. De är uppe på fina nivåer. Ska det inte vara från båda håll ur ett rättvist perspektiv? Mm. Du frågar till mig, eller? Ja, okej. Okay. Ja, men intressant. Du får poäng för en bra spaning. Jag tror att det helt enkelt beror på att företagen idag fortfarande känner att man kan höja priserna. Jag möter ju väldigt mycket företag. Jag tittar ju också på många sådana här undersökningar, så här breda undersökningar, hur företagen ser på framtiden. Jag ska inte säga att man är optimistisk, för man är orolig för vad som händer i Ukraina och de följdeffekter där då. Men tittar man ner på sin egen verksamhet, skulle jag säga att många företag har väldigt mycket framtidstro. Och det här tror jag också beror på att man känner att man har det vi brukar kalla då pricing power, att det går att höja priserna. Och varför går det att höja priserna? Ja, men det tror jag beror på att alla gör det. Konkurrenterna gör det också. Det är inte så att du liksom sticker ut och att du måste liksom fundera på om jag nu höjer priserna så tappar jag marknadsandelar. Plus att konsumenterna, när vi går i affärerna och handlar, om jag nu ska gå ut och köpa ost eller köpa gurka, så jag accepterar nu i större utsträckning att priserna har gått upp. Det här är ju det som jag är orolig för, att vi börjar att acceptera och liksom tycka att ja, men nu går priserna upp, vi får förvänta oss att inflationen ligger på kanske då 3-4% här framöver. Börjar vi komma in i det, ja, men då har vi ju satt det här problemet i rullning.